börjat med något tidigare också. Men sen har du gått tillbaka och jobbat vidare på en del månader. Ja, just det. Men ungefär inom ett och ett år. Ja, absolut. Och sen har jag haft dem hemma och det har varit bra, för då har jag kunnat liksom uppdatera dem. Mm. Till att jag liksom plockar överallt, liksom, alla tider. Bara tittar vi i en bok så, oj vad häftigt. Så. Inspirationen kommer bara. Alltså sen det där du sa till mig att varje målning blir som en person. Det är för dig. Jo, det är viktigt att det blir en individ som lever sitt eget liv. På något sätt så känns det som att de gör sig själva. Jag tror också att lite grann så jobbar ju efter, inte efter foton, men med foton som förlagor. Som startpunkt och inspiration så att säga. När det gäller olika teman. Som till exempel strandbilderna eller ja, även några andra. Och sen så, men jag lägger ihop flera bilder. Ja. Den här är till exempel de här bilder, det är från Skåne och det här. Men det där är från Rivieran. Jobba med, man kan säga, olika sviter av målningar. Där han har så att säga då målat motiv från olika städer. Det är New York, det är London, det är Amsterdam, Freiburg. Väldigt lite Stockholm faktiskt. Ja, nej, men det känns så liksom, det är för nära på något sätt. Och det tycker jag är så fascinerande, det huset. Så det har jag jobbat mycket med. Det finns på flera motiv. Ja. Men huset är också, man kan ju säga, det är en symbol för... Huset är ju liksom vårt hem på jorden. Liksom. Ja, och det är också... Jorden är ju ett hus i sig. Ja. Rent psykologiskt så är det ju en viktig symbol för vem du är, för din identitet, för jaget. Sen när man tittar så om de andra målningarna också, de är ju fulla av metaforer och allegoriska underledningar. Så där alla känslor och åsikter som Lennart står för lyfts fram, fast på olika sätt. Så det är därför som målningarna växer fram också. Olja, palettkniv mycket. Men är det... Först lägga på med pensel och sen med palettkniv och skrapar och brokar lite. Sen har du också lite struktur i, ser jag. Ja, det beror på att jag målar över en gammal målning. Ja. Det där alla ska vara viktiga. Mm. Det är liksom alla ska ha en klar och tydlig personlighet och tala för sig själv. Mm. Så jag har svårt att plocka ut sådär. Men blir det någon som inte blir bra så målar jag över den. Jag tycker att alla är liksom viktiga för mig sådär. Mm. Fattar på något sätt Lärns konstnärskap, då tycker jag att den där målningen bortom med figuren som sitter och tittar, den sammanfattar ju på något sätt hans konstnärskap. Men sen är det ju också, det är ju viktigt då att han är ju en konstnär i tiden, så att det är inte så att han ägnas åt att illustrera eller att det är dekorationer, utan det finns ett budskap också. Det finns väldigt mycket tankar bakom. Alla målningar här rymmer ju så att säga det. Hon ger ju uttryck för det. Var ett konsthack först då, sen Konsthögskolan. Och sen här var till elev och Sejna Forset. Och det var väldigt viktigt just att få den här känslan av att det är ett yrke liksom att vara konstnär. Mm. Så jag har väl hållit på sen jag var 17 år ungefär, kom jag in på konsthack. En sak som jag tror är viktig också här då för framtiden att säga det är det. Du är ju fullt igång så att säga med att producera nya målningar. Du målar ju hela tiden och strandbilderna här har ju fått en väldigt viktig del i ditt konstnärskap. För stranden är också en betydelsefull symbolbärare på många sätt för alla människor. Just det att det är en övergång till någonting. Mm.